Hallå allihopa! Jag tänkte bara berätta om Ghost, den nya superhjälteserien här som vi har släppt för åldern 9-12. Ni kanske såg, den fick en 5 i BTJ-recensionen. Där de skrev också att det var en actionfylld berättelse med rappa och spännande kapitel och väl gestaltat. Den här boken handlar om Danny, en ung pojke som har blivit fosterhemsplacerad efter att hans pappa blev oskyldigt anklagad för mord. Danny har också hamnat i kriminalitet då hans bästa kompis har en skuld till ett kriminellt gäng, så att Danny håller på att hjälpa honom att komma ur den här skulden. Och i vad som skulle bli hans sista stöt så kommer Danny över en väldigt speciell dräkt som dels gör att du får speciella krafter, men som också verkar ha någonting att göra med det här mordet som hans pappa är anklagad för. Superspännande, superbra!